Välkomna till Örbyhus Gods och till Örbyhus Park. Och jag heter Mats. Det är speciellt genom mamma Kristina Sigrid Bjelke som ju tar över här 641 som vi har den här eleganta parkanläggningen. I samband med att hon renoverade tornet så nyanlade hon också parken. Och det finns en ritning som attribueras både till Simon de la Vallée och Nicodemus Tessin den äldre. Men Erik Dahlberg var också här och han har berättat om hur det fortsatte att utvecklas av sonen Gustav Karlsson Baner. Och så här beskriver Dahlberg Baners verksamhet. Herr Gustav Baner har vid det gamla slottet anno 668 i ett kostbart och efter ett skönt och veritabelt arkitektoniskt sätt härligt palatium låtit förändra samt en skön trädgård med akvedukter och fontäner anlagt. Och så har olika epoker och olika ägare fortsatt att förnya och utveckla trädgårdsanläggningen. Och så som vi har den nu idag är det under 1900-talet ägarfamiljen von Rosen. Och de lät arkitekten Rudolf Abelin göra den här omgestaltningen som vi har nu. Och den fullföljdes av Lars Israel Wahlman. Och strukturen på parken och den här uppfartsvägen som går runt parken, den är ett fullföljande av Carl Christoffer Jörvells plan från början av 1800-talet. Så det är en slags nyklassicistisk anda. Även om jag själv tycker att dammanläggningen också har en slags stiliserad barockkaraktär som speglar slottstaket, den så kallade barockhuvan, väldigt väl. Och parken är alltså öppen för er att vara här. Man kan ha picknick ner mot sjön och man kan ströva i parken och njuta av skönheten som finns här genom århundradena. Välkomna!